Men ska vi gå vidare nu? För jag börjar faktiskt bli väldigt mätt. Ja, jag håller med. Men vart ska vi då? Det vet jag. Vet du? Men vänta, Lilja, hur kan du veta det? Åh, men en blomma. Ja. Men hur visste du att vi skulle hit då? För att jag såg den här blomman på vägen. Åh, ja just det. Det gjorde vi ju. Men vem ska börja? Men vänta, vad ska man göra här? Man kan ju bada i den här blomman. Kolla, man klättrar upp på den så här. Åh, det var verkligen så roligt. Och så himla skönt vatten. Åh, ja jag ser. Men man kan bara bada en i den. Ja. Det är så roligt att bada i en blomma. Ja, jag ser dig här. Ser du mig? Ja. Okej, men nu är det kanske din tur. Så vi hinner med allting. Ja, precis. Oh, wow. Oh, det är verkligen skönt. Ja, visst är det. Ja, verkligen. Ska gå vidare till nästa. Redan? Värst vad du var snabb då. Ja, jag vet. Ja, då går väl också jag som hade det så skönt. Kolla Miranda, en hammock. Åh, ja. Skönt. Åh, en liten badbalja som jag får plats i. Åh, kolla, där är en stege. Undrar vad som finns där uppe. Den går upp ända till trädet. Gud vad cool. Den måste jag kolla. Och ett smultron. Jag älskar smultron. Den ser god ut. Undrar om man får ta den. Det var jättegott. Miranda! Vad är det? Oj, vad är det, Lilja? Jag hittade ett smultron. Gjorde du? Var det gott? Ja, jag hittade det där borta vid badbaljan. Men ska vi gå upp för den där stegen där borta? Ja, visst. Kom! Jag kommer. Jag börjar gå upp så får du gå efter mig. Ja. Kom då, Miranda. Jag kommer. Kolla en hängmatta. Här. Miranda. Vad är det, Lilja? Det finns en hängmatta här. Kom och sätt dig. Eller kanske snarare lägg dig. Vad mysigt. Ja, eller hur? Men det finns ännu mer saker där uppe. Ja. Men kan jag också få testa? Ja, visst. Jag går och klättrar upp till de andra sakerna. Det är väldigt långt upp, Lilja. Är du säker på att du klarar att gå upp ända dit? Såklart jag klarar det. Jag är faktiskt världsmästare på att klättra. Okej då. Det var inte så avkopplande att klättra direkt. Men det är skönt när man väl har klättrat upp någonstans. Den här hängmattan är verkligen avkopplande. Åh, det är jättemysigt här uppe. Det är liksom som en gunga. Eller kanske mer linbana. Fast så långt upp. Wow, kolla vad långt upp vi är. Miranda är. Hej Miranda. Men Lilja, är du där uppe? Ja, det är jag. Och du är där nere. Kom upp hit. Wow, det finns en till gunga som är längre ner. Jag klättrar upp dit så kan du komma hit. Okej.
Åh, ja, det var verkligen bra utsikt här. Ja. Och väldigt högt upp. Oh, wow. Kolla vilken rolig gunga. Jag har nog aldrig gungat så här högt upp förut. Nej, men var lite försiktig, Lia, så du inte ramlar. Såklart det inte ramlar. Varför skulle jag göra det? Sen skulle du inte göra något om jag ramlade, för gräset är mjukt. Ja, just det. Men det kan ändå vara farligt, så du får vara försiktig, okej? Okay? Ja, ja, såklart jag är försiktig. Kan gunga lite också. Ja, jag klättrar runt lite och ser fler vad jag hittar för gungor och saker. Ja, det ska jag också göra snart. Först ska jag bara gunga lite till. Åh, oh, men kolla! En till hängmatta. Gud vad skönt. Åh, oh, vad långt upp. Gud, det är verkligen jättehögt upp. Oh, nu ska jag vila lite här. Innan jag klättrar vidare till nästa våning. Wow! Vilken mysig gunga. En molngunga. Att vi är så långt upp att vi till och med är i molnen just nu. Det trodde man nästan inte. Jag ska sätta mig igen. Oh, wow, vad cool utsikt. Jag tror inte ens att jag varit så här långt upp någon gång. Det är verkligen så fint och mysigt här uppe. Wow. Man ser verkligen mycket härifrån. Och där var vi förut, vid det där klotet. Det var där vi åt sushi. Wow. Tänk att jag är lika högt upp som himlen just nu. Verkligen coolt. Vi kan nästan nudda molnen. Åh, nej men ett badkar här uppe. Gud, vad mysigt. Det måste jag verkligen sätta mig. Oh, wow, jag har nog aldrig badat så här högt upp någon gång. Kommer ingen mer roliga saker nu? Är det allt slut? Men vad är det där? En molngunga. Åh, det här blir bara bättre och bättre. Jag måste verkligen sätta mig i den. Wow. Vilken utsikt. Om bara mamma och pappa visste det här. Att jag är så här långt upp. Men undrar vad Miranda gör. Jag kanske ska gå till henne och kolla. Miranda! Där är det ju. Vad gör du? Ett badkar? Här ute? Ja, jag vet. Visst är det coolt? Ja, verkligen jättecoolt. Kom och sätt dig. Ja! Oh, wow. Jag har aldrig badat badkar så här högt upp. Nej, jag tänkte också på det. Det är verkligen bra utsikt här. Ja, och mysigt. Ja, jättemysigt. Men ska vi inte gå vidare nu? Eller är det slut nu? Nej, jag tror inte det är slut. Jag tror vi ska dit ner. Okej. Men vi har nog sett alla sakerna här uppe i trädet. Ja, och helt ärligt börjar jag nog bli ganska trött på att klättra. Va? Ja. Men du älskar ju att klättra. Ja, men nu har jag nog klättrat lite för mycket. Jag är ganska trött. Jag vet inte om jag åker ner igen. Jo, det måste du ju orka. Annars kommer vi inte ner. Jag vet, men... Kom nu, vi går. Önskar att vi kunde ha en sån här badkar i vår trädgård. Wow, men vad är det här för ställe? Jag vet inte, men... Det ser ut som att de har förberett något till oss. Något att dricka. Ja, drickpaus! Äntligen, för jag är så törstig. Ja, jag är faktiskt också väldigt törstig. Speciellt efter allt klättrande. Ja, jag håller med. Här. Tack så mycket. Verkligen utsökt. Ja, jag håller med. Verkligen så gott. Speciellt när man är törstig.
Fast då är precis allting gott, till och med vatten. Ja, det är sant. Men ska vi gå vidare nu då? Ja, visst, om du druckit klart. Ja, det har jag. Bra, då går vi då. Okej. Men vart ska vi då? Åh, har du sett Miranda? Här hänger en hink. Va? Var? I trädet där. Åh, men ska vi ta den eller? Jag vet inte. Det kanske är till oss. Som de där drickorna. Ja, kanske. Men vad ska vi göra med den då? Jag vet inte, men vi får se. Vi kan ta den. Ja! Kom så går vi vidare och kollar. Ja. Okej. Är vi framme eller? Nej, jag vet inte, men det finns morötter här. Morötter? Ja, ska vi plocka några? Ja, då kan vi lägga den i den här hinken. Ja, precis. Gick det bra? Ja, de var väldigt svåra att få upp. Men det är ju två stycken. Ja, dubbelmorötter. Vad sjukt, det har jag typ aldrig sett förut. Att de sitter ihop så där. Nej, de kanske är tvillingar. Ja, kanske det. Vi lägger dem här. Nu är vi också droppen. Jag tar nog den här, min liten rosett på. Den var inte så svår att dra upp. Den kanske var mindre. Ja, jag är mindre och morötter är mindre. Men jag visste inte att de brukar ha rosett när de växer. Men Lilja då? Vadå? Visste du det eller? Jag tar den här moroten. Jag vet inte, ser du några fler? Jo, här! Ja, där! Jag klarar det! Bra, Lilja. Ligg den där. Så, det var nog alla. Ja, men vad ska vi göra med hela morötter nu då? Jag vet inte. Men vi kan väl gå med dem i alla fall och se var vi hamnar. Ja, vi kanske ska fortsätta göra någonting. Ja, precis. Jag kan ta dem. De är nog ganska tunga. Okej. Kom. Visst inte att man brukar plocka grönsaker när man var på ett spa? Nej, inte jag heller. Jag vet inte varför man gör det, men det är tydligen väldigt nyttigt och bra för hälsan att vara i nästa sin naturen och så. Så att jag tror det är väldigt bra och lugnande. Jag känner väl att naturen typ gör det lite lugnare, eller? Jag har inte tänkt på det, men ja, jag blir faktiskt lite lugnare i naturen. Ja, jag vet, det är så fridfullt, så det kanske har något med det att göra. Men kolla, där är en till korg, fast väldigt stor. Ja, verkligen stor. Åh, och där är ett äppelträd. Ska vi plocka äpplen? Ja, jag älskar äpplen. Jag med. Jag når inte upp till äpplena, jag är för kort. Jag kan hjälpa dig. Tack. Här är ett äpple. Vad bra. Jag lägger det i korgen. Ja. Och här är nog ett äpple du kan nå. Ja. Men jag når inte upp till korgen. Jag kan lägga i det. Tack. Och kolla Miranda, det är ett äpple där jättelångt upp, nästan vid berget. Ja, just det. Jag klättrar upp dit och når och tar det. Ja, gör det. Ja. Hej.
med dig till Äpple Miranda. Bra. Jag nådde det på berget. Ja, det är jättebra ju. Jag lägger det här i då. Det var nog alla äpplena. Okej, ska vi gå vidare nu då? Ja. Den här är väldigt stor. Jag vet inte om vi kan bära den. Nej, kanske vi inte kan. Finns det något här i närheten man mer ska plocka, eller? Jag vet inte. Kom, vi går och kollar. Ja. Kolla! Här ligger ekollon. Ja, just det, jag ser. Men var kom de ifrån? Växer inte de på träd? Jo, det gör de. Men ja, de måste ramla ner från det här stora trädet precis här under. Åh, ja, just det. Men ska vi plocka dem då? Ja, visst. Det är bara att plocka. Ja! Ja, nu har vi både morötter och ekollonäpplen. Ja, men vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Det verkar som att det är slut nu eftersom att det finns inga fler stationer. Men vad ska vi göra med alla frukter då? Jag tror vi får ta hem dem. Va? Allihopa? Ja, eller jag vet inte faktiskt, men... Men vad ska vi göra då? Vi kan inte bära den här stora hem helt själv. Nu vet jag vad vi ska göra. Vi lägger en av varje i... den här hinken och resten i den här. Så kan de på spaet äta de här frukterna och grönsakerna sen. Ja, vilken bra idé! Ja, jag tror att det är som man ska göra faktiskt. Så du kan välja något du vill äta och ha med dig hem så kan jag välja någonting. Så lägger vi det här. Ja, men jag ser inte vad som finns där i. Jag kan hälla ut det. Ja, så får du välja något. Wow, vad mycket vi har plockat! Ja, verkligen. Och de här också. Ja. Så, vad vill du äta för något? Vad är din typ favorit? Jag tycker om den här morötten med rosett på. Så den ska jag äta. Jag tar nog de här äpplena. De ser faktiskt väldigt goda ut. Ja. Och en morot. Och jag tror jag måste ha ekollon också, för de är så himla goda. Ja, och jag måste ta de här nötterna. Jag älskar jordnötter. Det där borde nog räcka till oss. Ja, det tror jag med. Men ska vi lägga i resten så kan vi spara till de andra. Ja, men jag når inte upp dit så du får göra det. Okej. Du avkopplingsbart var roligt? Ja, det var det verkligen. Fast också lite konstigt, för att först var det jättemycket avslappning och sen var man tvungen att klättra i träd. Ja, jag håller med. Det var också lite konstigt, men ändå väldigt mysigt på något sätt. Ja, jag håller med. Men kom nu så går vi hem och äter de här godsakerna. Ja!